Ja, här stannar vi så Jan Tyrell just kom av scenen sammen med Orsko. Hur falls det stanna scenen och gott sande där? Orsko fullt. Det var väldigt gott. Nu är det en av timon som är sponsor av Orsko och tar för sig snack Orsko som till det. Ja, nej, jag är bara gestor så där man. Inte fast det med den. Jag var vi ta Jens Sörjas plattorna som Orsko plattorna. Så tar det i närheten så plejer spela utan kurs. Och till dig som inte har fängat där kvartun laglådor i Orsko. Jag spelar kost. Hur känner man det? Det gör nog så gott jag utan man färgar så snär. Det är smart där. Ja, nej, så tack en trummor helt inte så nej. Imsgeld, men det är om man får det passa in här som då är. Och så till fyra jag kan AG festivalen kvartun laglådor i Arjan. Jag var vill just skrona så några. Och så så är majman så har vi faktiskt inte haft några formella funktion så är det. Så nu är jag bara inte hon mer och ja detta alltid uppgifter är och forskjellig man får fixa saker som ligger läst men jag har onga formella arbete. Det har tidigt till att du ser Stefan Söjlen ju är och som kanske äga med år. Hur har han laglåden fallit så här? Är det väl naturligt? Ja, det är fina grejer. Ta det gå en honton så är det fina grejer. Vi är den här G-festivalen kommande. Ja, det vet jag. Det var det. När kanalen är då gång? Nej, inte nu. När kommer det? Ja, vi börjar just skrona i september. Och det som vanligt att kanske mot december så är jag kommer mest sålt. Ja, december tar vi det att för hållt vi det.